kycklingar, pappa. En grå och en liten svart. Jättesöta. Vad säger ni om livet? Ska ni bli stockholmare? Den grå piper lite. Den svarta är helt tyst. Isa kanske är en liten sån här... En liten Einstein. Vi kanske har köpt en Einstein. Vad är det mörka han har skattat Dark Phoenix? Dark Phoenix, vad ska den andra äta då? Grey Phoenix. Vi kom hem för ungefär en timme sen. Och nu ligger han och sover. Hej på er. Hej, är ni inne och spatserar? Jaha, vad ska ni? Vad ska ni? Ska du spela piano? Det är konstigt att hon är där uppe. Ska ni få komma ut idag? Ja. Det här är intressant. Här har vi Alma. Spatserandes. Kanske lyckligt ovetandes. Eller olyckligt ovetandes. Och här. Två kycklingar. Hon har sett dem. Oj, oj, vänta. Försiktigt, Alma. Alma. Försiktigt. Inte hacka, Alma. Se, inte röra. Ta det lugnt. Såja, Alma. Alma, nu är du försiktig. Alma, försiktigt, Alma. Alma. Shh, inte vara aggressiv, Alma. Nej, Alma. Hörru. Oh, nej. Får inte gå ut till henne. Hörru. Låt mig presentera Hedvig och Ingeborg. Ingeborg? Kom, Ingeborg. Hej, gumman. Kom, Hedvig. God morgon. Idag ska vi försöka flytta ner kycklingarna i hönshuset.
Det kan nog bli ganska intressant, tror jag. Ska du få kompisar idag, Alma? Jag har väldigt mycket att säga till om just nu. Här bakom. Och så har de vatten, en liten sittpinne och mat. Så nu går vi och hämtar kycklingarna. Har vi varit först där? Ingeborg har varit sitt första ägg idag. Du är så stor, hjärta. Du har blivit så stor. Look.